Hej och välkommen till dagens match mellan Haninge Anchors damlag, damjuniorlag och Södertälje SK. Vi hade en tyst minut här i början av matchen för Louise Hård som lämnade oss på tok för tidigt i somras. Södertälje, de har Tyra Fredén och Bianca Hård, två målvakter. I första femman, India Bosch, Emma Tilles, Amanda Eriksson, Marisa Panula och Julia Skrev. Andra femman, Jennifer Carho, Thelis Söderberg, Ida Lindberg, Edla Björn, Elsa Olsson. Och i tredje formationen så har vi en haltande tredje femma med Emma Holmberg och Amanda Johansson. Hemmalaget ställer upp med Molly Wigerman och nummer 75 Stella Vincent som målvakter. I första femman så har vi nummer 11 Lea Lindstedt, 50 plus Linje Örnsen som backpar. Nummer 26, Anna Löfstedt, Beatrice Hjelm, 18 och nummer 25, Felisa Åberg som forwards. I andra formationen så har vi Sofia Widmo och T. Johansson som backpar. Julia Olsson, Malin Melker och Linn Mattsson framåt. I tredje femman så har vi Melina Söderberg och Vilma Averhag bakåt och framåt T. Moser, Emelin Berg och nummer 22, Lova Reiminger. Och som fjärde femma i den afton så har vi nummer 10 Fanny Heist, Tyra Salén och nummer 28 Saga Lindstål. Lagen gör sig redo för denna första tekning. Som Haninge vinner relativt enkelt. Vi har Hjelm, den tidigare Södertälje-spelaren på backplats på blå linjen där menar jag. Pussler på backplatsen. Vi kan inte hålla pucken i offensiv zon så Tälje kan vända. Jag har skott, första skottet mot Molly i målet. Andra, räddning Wigerman igen. Johansson vänder hemåt, söker en kompis. Ja, Sofia Widbom. De lämnar sin backplats nere i sarghörnet. Blir pucken mot mål, alltså blir en bra chans. Den Söderling stoppar pucken på offensiv blå linje, håller pucken i zon. Lova Reiminger, full fart. Går hela vägen in mot mål. Skott Södertälje, rakt i plockhandsken på Molly Wigerman.
Skott Södertälje. Oj! Södertälje, nummer 21. Vem som är nummer 21 passar jag på i detta nu. Men vi kan ju faktiskt kanske se... Nej, vi struntar i den tänkta reprisen där och skriver istället 01 på resultattavlan. Vi har även en liten Södertälje-klack bakom oss här då. Haninge vinner teckningen. Vi har Emelin Berg som är runt nere i sarghörnet. Får assistans av 18 Hjelm. Pussle nere i sarghörnet nu och brottas. Emelin Berg tar över bakom målet. Hjelm upp till Pussle på backplats. Skott och retur som Södertälje enkelt tar hand om. Vi har Lea Lindstedt snurrar runt bakom målet. Och Hjelm får pucken där, flippar ut pucken och det blir jaga av för. Ser inte vilket nummer det är. Nu då, skott utanför Haninge. Och där har vi även en målsblockering från Södertälje sidan. Haninge vinner teckningen. Nu då, Sofia Widmo. Nej, tar sig inte hela vägen fram. Skott Haninge. Kommer inte hela vägen fram på mål. Aj, aj, aj. Nära. Var är pucken? Södertälje visar noll respekt mot hemmalaget. Nu då? Haninge lyckas få ur pucken i zon i alla fall. Emelin Berg. Full fart framåt. Skott. Rakt på stöten. Skott Lindstedt. Nu då, skott igen, Södertälje. Van Heist, vet inte vad pucken är riktigt. Där är det, träffade på nu. Aj, aj, aj.
Så täljer vi in teckningen. Kommer ur zonen. Tar sig ända ner i Haninges zon. Faller. Hjälm bakom målet. Jagar. Haninge genom 25 tror jag det står på ryggen. Kan vara 15 också. Lite drygt när de envisas med att ha tröjorna innanför byxorna. Sofia inte Vidmo. Det var så gott som det en kort stund. Nu då. Kommer hela vägen in på mål. Ja, och snurrar runt. Skott. Träffar en Haningespelare skridsko där och rakt ut. Thea Johansson. Skott. Oj, mål. Nej. Ingen mål därifrån Thea Johanssons skott där från blå linjen. Vi har en ny tekning. Södertälje vinner den. Nu då, Södertälje. Skott. Oj, var är pucken? Pucken är lös. I detta garnnystan av tröjor som är till höger och vänster. Lindstedt över till Pussle, skott på täckande, eller någon pass kanske snarare in på mål där. Så täller på pucken ur zonen. Pussle upp till Emil Lindberg, över till Lova Reiminger som får skott. Försök i alla fall. Kommer inte på mål. Lindberg når inte pucken. Nu då, Lova Reiminger, skott, nej! Och ingen bra träff där på den pucken. Nu är Lova igen. Nej. Och täckande Södertälje-spelare. Haninge. Nej. Det var en genialisk hempass. Hem till nummer 28, Saga Lindstål. Nu då, Lindstål. Aj. Ner till Sofia Vidmo, backplatsen. Över till Thea Johansson. Nu då, Thea. Nu får du chansen igen kanske. Tar sig förbi. Rundar. Droppar tillbaka till Sofia Vidmo. Och täcken så till spelar skott. Retur igen för Vidmo. Och ut med pucken. Aning börjar om. Södertälje åker och byter delar av manskapet. Kommer Ginberg ser ut att vara. Ginberg över till Hjelm. Ner till backplatsen där. Nu då, skott. Räddning Södertälje. Oj. En mot en. Södertälje utanför. Haninge byter manskap.
medan Södertälje formerar sig. Och ingen icing. Från Pussle, Dyring, Andersen. Tar förbi en. Stilla stående. Tar hela vägen på mål kanske. Nej, inte riktigt. Aningen är bakom SSK-målet. Når inte den passen fram. Den ser Södertälje får tillbaka pucken. Pia Johansson tar fart. Åker runt förbi, vänder runt. Söker en kompis. Finner ingen. Jo, kanske där att Thea Moser bakom målet. Eller bakom mållinjen. Södertälje når pucken. Och flippar ur pucken där Sofia Widmo inte lyckas stoppa den på blå linjen. Nu då, Haninge, får ni skott på motmål? Nej, den kommer på täckande spelare igen. Oj, oj, oj. Vad gör Haninge-laget egentligen? Bjuder in Södertälje i matchen kan man lugnt säga, som i sig leder med 0-1. Vill man vinna matcher kanske man inte ska göra sådär i alla fall. Tekningens skott från nummer 16 i Södertälje. Nu då Haninge, vänder med spelet, 2-1. Nej, fastnar på vägen, eller faller, kolliderar, välj själva. Då har vi matchens första icing. Har Beatrice Hjelm som center, Jag Lindstedt backplats, tillsammans med Pussle och forwards är nummer 20 Emelin Berg och Anna Lövstedt ser ut att vara. Vi har strax 15 minuter spelet på klockan och den här matchen är ju 3 gånger 15 minuter. Och där ljuder Hesa Fredrik. Och det innebär att vi går till en pausvila. Med ställningen 0 Haninge 1 Södertälje. Och enligt sekretariatet så är skotten 9 för Haninge och 13 för Södertälje. Men jag tänker så här då, vi tar en liten fikapaus hemma
Och så ses vi igen om cirka 14 minuter.
Då är vi tillbaka igen inför en ny rafflande period framför oss. Till våra nytillkomna tittare på Facebook så har vi en träningsmatch mellan Haninge Angels damjuniorer tillsammans med Södertäljes motsvarighet. Inför matchen så hade vi en tyst minut för Louise Hård som lämnade oss i somras. Och efter det så har ju matchen dragit igång. Och Södertälje har ju haft ett kraftigt spel på Haninges sidan. Vilket även resulterat i 1-0 eller 0-1. Lite beroende på hur man ser det där. Och matchen går 3x15 minuter. Och vi har ju där domare Berglund som kikar in nätet. Vi har ett gäng Haninge-spelare som står och dividerar på vad vi gör för fel som ligger under. Och i målet, nummer 30, Molly Wigeman. Har vi 40 sekunder kvar tills pausen formellt är slut. Och de 40 sekunderna gick ju ganska snabbt i och med att domarna vill dra igång denna drabbning som vi har framför oss. Då har vi period 2 strax igång. Södertälje, ja, vi säger Haninge på den här teckningen tycker jag. Någonting ska jag få i alla fall. Emilien Berg, över till Pussle, backplats, skott utanför. Lindstedt, över till Hjelm, Hjelm bakom målet. Når Pussle på backplatsen. Nu, skott igen Pussle, på täckande Södertälje spelare. Lea Lindstedt möter upp pucken på andra sidan. Pucken ut i mittzonen. Hjelm över till Pussle. Pussle fintar bort en. Tar sig hela vägen in i zonen. Ingen offside. Skott! Från skottförsök i alla fall från Molly Melker. Nu då, Melker. Nej, inte på mål där heller. Södertälje försöker få ut pucken, lyckas inte med det. Sofia Widmo bryter det uppspelet. Nytt försök från Södertälje, lyckas inte få ut pucken. Skott och retur från Södertälje. Backar till en Widmo. Backar ner pucken i egen zon. Tia Moser. Moser på andra sidan. Schabblar bort pucken. Eller tappar pucken kan vi säga. Låter det trevligare. Nu då, Haninge. Oj, ribbkrysset från fröken Hjelm.
Det var nog Haninges bästa målchans hittills. Nu säger sig att stolparna är målvaktens bästa vän. Nu då, Haninge faller på blå linjen där, Hjelm bakom målet. In framför mål. Och Södertälje lyckas få ur pucken ur egen zon. Pussle jagar i kapp. Jo, Isinger har vi där från domarens sida. Vi har 2.24 in i mittperioden och vi flyttar ner tekningen till Södertäljes zon. Haninge vinner tekningen. Johansson. Skott. Var det tur? Nej, jo det tur. Men var är pucken? Pucken är lös. Södertälje får inte ur pucken. Nu då, Haninge. Nej. Kommer inte in på mål där. Då blir det sällan mål. Malin Melker jagar. Domaren är i vägen. Nu då, Melker, vad kan vi ta på? Lägger en backhand in mot mål, blir en retur. Och vi har en ny icing. Södertälje försöker rensa ur pucken. Lyckas inte med det. Han provar andra hörnet istället. Lyckas där i alla fall. Jag kommer ur pucken. Ylva Averhag. Lägger en backhand rakt på Södertälje spelarens klubba. Och pucken kvar i egna zonen. Nu då, Linn Mattsson. Nummer 9, den vita hjälmen i Haninge. Vart tar vi vägen? Tar in pucken i zonen. Linn får upp pucken till Lova. Skott! Ovanför målet. Det är Fanny Heist som lägger pucken mellan benen. Inte bort en Södertäljespelare på det i alla fall. Saga Lindstål ner och hjälper till att gruffas lite tillsammans med Tyra Salén. Lindstål. Får pucken på mål i alla fall. Pussle på backplatsen. Lägger ner pucken. Oj, har ni ingen fall? Oj, oj, oj. Lindstål får inte pucken särskilt djup. Plötsligt blir pucken skott utanför. Och där lyckas Södertälje få ur pucken. Och vi har ingen icing. Då kommer Emelien Berg ser ut att vara. Ja, Johansson tar fart bakom kassen. Kommer inte ur zonen. Jo, där kommer han ur zonen. Anna Löfstedt. Nej, det var Beatrice Hjelm var där då. Löfstedt, backhand. Oj! Det är som den träffade stolpen den här då. Haninge verkar vara ett helt nytt lag i denna period. Om man jämför med första perioden. Nu då, Södertälje, en mot en. Lägger pucken ner mot Molly i målet som lägger den stora vänstervanten på pucken.
Nu då? 1-0. I mål. Nej, ja! Rakt i ribbkrysset. Eller ribbkrysset. I krysset får vi säga bara. Som jag sa för typ en minut sedan, Haninge, de verkar ha kommit ut som ett helt nytt lag. Och vi skriver 0-1, eller 1-1 på tavlan menar jag. Julia Olsson är som får som gör målet där då. Nu då, Tia Moser upp till backplatsen, skott, räddning Södertälje. Pussle, skott i mål. Pussle gör 1-2-1 från backplatsen. Och jag vidhåller väl det jag precis sa, att Haninge kom ut som ett helt nytt lag. Första 15 minuterna totalt utspelade. Men någonting har hänt under denna pausen. Och vi har nu vänt matchen. 6,5 minuter in i andra perioden. Reiminger och pucken ut i båset. Molly är med bakåt som stoppar pucken där så att den glider in. Det blir Frödande att lägga en passning mot egna målvakten. Ingen verkar ta pucken riktigt. Inte ens målvakten som väl spelar ut den. Det var Reiminger. Det är liksom en liten igel på sig till spelarna. Med hjälp av Tyra Salén och Vidmo, Fanny Heist. Södertälje vänder kanske. Tar sig in i zonen i alla fall. Tyra Salén, över till Fanny Heist. 1-2. Och hårt uppvaktad också. Tar sig nästan in på mål. Är det mål? Det är mål! Saga Lindstål gör 3-1. 8-0-4 in i mittperioden. Efter ett bra förarbete av Fanny Heist. Kan vi nu skriva 3-1 på denna fantastiska matchklockan. Här kommer Haning igen. Igen. Hjelm får inte kontroll på den pucken riktigt, Södertälje. Hjelm igen, över till Anna Löfstedt. Och skott. Ja, det är mål. Hur den gick in, det
passar jag på att svara på. Men in är pucken i målet och Anna Löfstedt som trots sin ringa ålder är lagkapten i damlaget. Får näta denna matchen 8:47 in i period nummer 2. Och från 0-1 till 4-1 på väldigt kort minuter, kort tid in i mittperioden. Hjelm jagar. Forna lag, hon tillhörde Södertälje för några år sedan. Och var ju en av de tongivande i damlag, skulle jag vilja säga. Oj! Har vi Pussle igen som gör mål. Och nog inte ens själv noterade det. Hon verkade väldigt oberörd i alla fall från blå linjen där när pucken gled in i målet. Så det vi just nu verkar se är en det känns fel att säga total kollaps, men varning har ju vänt 0-1 till 5-1 på 9 minuter i denna period. Haningen vinner tekningen. Sofia Widmo över till Pia Johansson. Pia Lindstedt fick assisten för Pusseles mål. Nu då, Malin Melker. Oj! Lyckas dra in den pucken också. Och ja, vad ska vi säga? Vi skriver 6-1 istället på tavlan. Nu då, Haning igen. Nej. Södertälje får ur pucken. Widmo upp på blå linjen över till ja, vi struntar det. Hoppar vi över in i matchrestaret. Jag kommer säga det. Ingen offside. Även om spelaren var inne i zonen så det skrek om det. Nu då, Lin Mattsson. Nere tar sig klockar på vägen. Anna Löfstedt. Spelaren i målet. Upp till Pussle på, sök till Pussle på backplatsen. Lova Reiminger över till Anna Löfstedt. Lin Mattsson bakom målet. Löfstedt pucken, Lova, oj! Han har Löfstedt till Lova Reiminger som bara kan lägga in pucken i målet. 10:48 in i mittrondan så har vi ju då 7-1. Och lagen verkar ta en liten timeout, eller framförallt Södertälje. Samtidigt som vi kan se att Haninge pratar upp sig också. Och ja, det är som det. Vi har 7 på tavlan och cirka 4 minuter ungefär av perioden. Vi har än så länge inget målvaktsbyte.
i Södertälje. Även om det kändes som att hon var på gång, reservmålvakten där. Södertälje når den pucken, får kontakt med henne i alla fall. Linn Mattsson. Nu är Södertälje. Kommer ni in? Jajamän. Nej. Södertälje får inte ut pucken. Fia Salén. Vi har en offside. Nej. Den är nu borta. Vi har skott utanför Södertälje. Nu då, Fanny Heist. Nej. Södertälje bryter det spelet. Till Johansson, över till Heist. Krockar, Tria tar över. Haninge, några åker och byter. Södertälje formerar sig. Det som är 16, tar in pucken i offensiv zon. Avehag jagar på där. Fanny, nej, inte Fanny. Jo, det var det. Fanny Heist, skulle jag säga. Vi har en offside för Södertäljes räkning. Hjelm in mot mål. Lindberg når inte den pucken eller får ingen kontroll på den med fötterna. Södertälje vänder och vi har en offside igen. Hjelm och Löfstedt bakom mål. Pussle, skott. Take på täckande Emil Inberg. Vi har nytt skottförsök från Haninge sida på täckande Södertälje spelare. Då har kommit in i periodens sista minut. Nu då, Haninge. Julia Olsson. Skott. Räddning Södertälje. Olsson. Vänder runt, tappar balansen lite grann. Skott. Och vi har en räddning från Södertälje.
Malin Melker ska träcka. Vinner... Och där ljuder Hesa Fredrik efter 30 spelade minuter. Förra gången vi sa så, att den ljöd, då hade vi 0-1. Nu har vi fått 7-1 istället på tavlan. Och skottstatistiken då enligt sekretariatet i den här perioden är Haninge 9, Södertälje 2. Och med de orden så tycker jag att vi tar en fika så länge och ses om 14 minuter ungefär igen.
Jajamän, välkommen tillbaka. Avslutningen av denna brutala vändning som vi fick se i andra perioden. Där Haninge vänder 0-1 från första till 7-1 på 15 minuter. Haninge börjar med att förlora teckningen. Kom Haninge, skott. Retur från Södertälje. Vi har ännu inget målsbyte heller i Södertälje. Det är samma formationer. Eller ännu, det är precis som att jag förväntar mig att de ska byta målvakt. Även om jag faktiskt trodde det i timeouten där. Men på något sätt så har jag lite medlidande för den unga Södertälje-keepern. Efter denna vändning som man gjorde i period 2 för Haninge. Nåväl. Malin Melker. Kemoser tar in pucken i offensiv zon. Tar sig runt kassen. Ner till backplatsen. Skott, ser Johansson. Rakt på täckande gästande spelare. Johansson var som tog in pucken. Jag får se att Mose där och sen så blir helt stilla. Oj! Då har vi 8-1 på tavlan. Signerat. Beatrice Hjelm. En och en halv minut in i slutperioden. Så får Hjelm en passning in på mål och slår in pucken. Har vi Pussle. Dumpar ner pucken. Försöker. Lyckas inte. Lea Lindstedt. Når Emil Ginberg. Tappar pucken. Pucken ut i mittzonen. Hjelm. Och ner till Södertälje-spelare. Pussle igen. Får ner pucken. Emil Ginberg, ensam Haninge-spelare, åker på den. Den som andra åker och byter. Och där har vi ett skott från Pussle, Dyring Andersen och räddning Södertälje. Haninge vinner tekningen. Sofia Widmo på backplatsen. Över till Thea Johansson. Johansson slår ner pucken. Södertälje bryter det spelet. Widmo faller. Eller krockar kanske snarare. Södertälje faller ordagrant. Och faller igen. Och vi har en icing. Som hämtas upp av Thea Johansson. Vi har Linn Mattsson, Lova Reiminger som center och Emil Lindberg på andra kanten. Backplats, Milena Södling och ser inte vem det är. Skott in mot mål, retur och Södertälje. Nu då, Södertälje, en mot noll. Nej, en mot en. Vilma Avehag jagar hem pucken, eller jagar hem där och bryter det spelet. Ginberg tar in pucken, skott, retur, Södertälje. Södertälje får inte ut pucken, man försöker igen, lyckas nu med det. Lite tur kanske, Söderling hämtar upp pucken.
Vänder runt, faller. Var är pucken? Där är pucken. Han är heist med pucken. Eller försöker få ut pucken. Lyckas inte med det. Fyra Salén. Rundar egna kassen. Försöker nå. Han är heist. Avenhag. Nu är Södertälje. Skott! Rakt i magen på Molly Wigeman i kassen. Vi har 4-0-2 in i period nummer 3. Vi har Hjelm som center. Det var på en... längden. Det är ju typ två huvuden längre än de flesta. Lindstedt med pucken. Söker... ja. Och där har vi nog en icing. Jajamän. Ny tekning, Haninge. Och Södertälje. Haninge vinner tekningen. Jag har Pussle som söker någon att spela med. Anna Lövstedt. Får ur pucken. Hjelm jagar. Vinner. Där är vi. Oj! Var är pucken? Den ligger någonstans där under. Lindstedt, skott, retur, i mål, nej, pucken utanför. Emil Ginberg, ner, nej, rundar, tappar pucken. Södertälje får ur den, Lindstedt. Passar över pucken till Hjelm som i sin tur når Anna Lövstedt. Lövstedt, vad kan du göra? Jag söker pucken in till medspelare, Södertälje bryter. Fjärmoser. Malin Melker bakom. Får pucken där. Så, Julia Olsson ser ut att vara. Pucken ligger fri framför målet. Haninge fortsätter att jaga på. Haninge slår ner pucken. Moser med pucken nu. Får in pucken. Och pucken över. Haninge har ett ruskigt tryck just nu. Idmo stoppar pucken på. Ja. Stoppade pucken i alla fall. Men sen så blev pucken ut ändå. Nu då? Lova Reiminger. Nej. Emilien Berg jagar pucken. Får ner till Lin Mattsson. Skott och mål! Då har vi även fått observera Lin Mattssons första mål i Haninge-tröjan. Och med det så kan vi ju helt enkelt skriva 9-1 på resultattavlan.
efter 6:44 in i period nummer två. Och har vi tekning. Reimi ringer, tekar. Vinner tekningen. Söderling. Kommer Linn Mattsson igen som precis gjorde målet. Täller vi den teckningen och lyckas inte rensa ur pucken. Tillbaka ner bakom förlängda målet. Nu då, skott. Tyra Salén kommer inte fram. Och vi har där en puck över sargen. Börjar Lindstål tekar. Södertälje vinner tekningen. Oj, oj, oj. Här kan det ha blivit 0 mot 1. Eller 1 mot 0 kanske. Eller 1 mot 1. Hjälm som plockar för pucken ur zonen. Vi har Winberg som tar in pucken. Hjälm skott. Han har Lövstedt. Oj! Vi har ju där ribba in. Signerad. Antar jag att det är Beatrice Hjälm som får göra mål igen. Målet 10-1 görs ju 8:37 in i period nummer 3. Fifflar med pucken framför egna kassen. Och pucken ut över sargen in i båset. Thank you.
Vi har även en avvaktande utvisning på en Haningspelare. Matchens första utvisning. Han dock inte ser vem det var. Men som sagt förut, domaren har ju alltid rätt. Så det är väl ingenting att tjafsa emot för. Kanske ännu mindre om man leder med 10 mål mot 1. Södertälje, eller Haninge, lyckas rensa ur pucken. Nu då, Lid Mattsson, nej. Skott, Lova Reiminger. Täcks på påtäckande Södertälje-spelare snarare. Nu börjar Södertälje. Skott, påtäckande Haninge. Kommer inte någonstans. Och Haninge lyfter ur pucken. Och helt plötsligt så dyker Hjelm in på isen där. Nu då, pucken in framför mål av Hjelm. Nu kommer Södertälje igen, vändande spel. Haningsspelaren kommer i fatt. Annars har det varit två Södertälje-spelare mot en samma mål i målet. Nu då, Hjelm. Lanna Lövstedt var tillsammans med Hjelm i mitten. Haninge försöker vända spelet. Anna Lövstedt. Haninge, skott. Och ingen retur där från gästande målvakten. Vi har 11.04. Vilket innebär att det är dryga 4 minuter kvar av denna match som är 3 gånger 15 minuter. Emil Lindberg snurrar runt där. Malin Melker. Vallar i sargen. Haninge fulltaliga. Olsson in på isen. Och får chansen att göra mål nästan direkt där med en backhand som kommer över målet. Södertälje får ur pucken. Tja Johansson vänder runt. Försöker i alla fall. Vallar i sargen. Till Emil Lindberg. Julia Olsson tar sig hela vägen ner bakom kassen. Kia Moser tror jag var som sköt där. Försökte skjuta på täckande Södertälje-spelare. Moser igen. In pucken på mål. Och Södertälje lyckas få ur pucken. Moser pucken. Fastnar i sargen. Får sin tryckare. Tappar pucken. Södertälje. Håller på att göra en riktig blunder. Här kommer Södertälje. Nu då, blir det mål? Nej. Molly Wigeman är med stöten. Haninge vänder spelet. Kommer vi in på mål? Nej, det gör vi inte. Pussle med pucken. Över till sin backkompis. Nej, det var Fanny Heist. Skott Fanny utanför. Södertälje med slutminuterna av matchen, tappar pucken, eller Haninge vänder spelet igen.
Elin Stedt försöker nå Beatrice Hjelm i mittzonen. Pucken ner i Haningezonen igen. Södertälje bryter den passningen. Lindstedt över till Pussle. Dyringen från bakom målet. Nu då, Haninge. Nej, utanför. Hjelm över till Anna Löfstedt. Pia Johansson, skott. Och vi har en räddning. Med 29 sekunder kvar av matchen så har vi Klara 10 mål på Haninge och 1 på Södertälje. Nu då, aj. Julia Olsson stod helt sol där på kanten av kassen. Malin Melker, Moser, över till Ols. Nu då, Tia Johansson. Skott, ja. Kommer inte fram i den högen av spelare som stod framför målet. Och där har vi slutsignalen, Juda, som förkunnar denna afton. Vi har en stabil Haninge-seger med hela 10 mål mot 1. Då har vi slutresultat 10-1 till Haninge. Skottstatistiken i tredje perioden. Haninge 21, Södertälje 2. Skottstatistik totalt i matchen. Haninge 45 och Södertälje 18. Vi tackar båda lagarna för domare och funktionärer för en god match och önskar alla en fortsatt trevlig kväll. Och med de orden så tänker jag att vi tackar för visat intresse och välkomna åter. Så tack för att ni tittade och ha en bra kväll. Hej då! Sändningen presenterades utav Parkera.nu, Oljans matsal och catering och profilskaparen.